Can be stolen, and you can make me fall.
Tur så är det väl kvart, 10 minuter, en kvart där, om man kollar på solen nu, molnen går. Ja, jag väntar till dess. Oh.
not to know this, but I've all but just forgotten what the color of her eyes were, and her scars or how she got them. As the telling signs of age rain down, a single tear is dropping through the valleys of an aging face that this world has forgotten. There is no reconciliation that will put me in my place, and there is no time like the present to drink these draining seconds. Tuffan, ja. Inte ett dugg rädd. Nej,
Jag är livrädd. Ska droppa. Nej, du får grepp nu. Fortsätt gasa så att det liksom bara... Ja, här ser fan, jag hoppar av. Kör. Ett, två, tre. Skogen. Alltså om du är rädd Macke och inte vill vara ensam så är det bara att säga det. Du behöver inte. Yeah.
pappa. Jag är förvånad med röven eller?